Jag heter Karin Olsson, är 28 år och arbetar som maskinförare. Jag har blivit tillfrågad om att köra denna speciella lastan då till att slå ett världsrekord. Jag blev uppkallad precis när de skulle ta ut hjullastaren för första gången och provköra den. Och det var uppe i Eskilstuna på den ena flygrakan där. Första gången gick det väl inte så bra, men sen har de ju gjort rätt så mycket ändringar både på maskin och lite runt omkring så. Vad det gäller däck och lufttryck och sånt, det har de ju fått mäta hela tiden. Jag heter ju Fredrik Wiger och ansvarar för marknadskommunikation. Jag har varit projektledare för Volvo L60G PCP som står för Performance Concept Prototype. Där vi bygger en prestandavariant av en serietillverkad maskin i G-serien då, L60G. Swecons målsättning var att bygga om en Volvo L60G till världens snabbaste hjullastare. Enbart Volvo originaldelar med smärre modifieringar skulle användas och maskinen skulle köras på koldioxidneutral biodiesel. Det blev ett fartmonster med bland annat fördubblad motoreffekt, styva mobilkransdäck, förbättrad stabilitet och aerodynamiskt utformad skopa. Torsdagen den 3 maj på Anders Torps Raceway var det dags. Och visst gick det undan. 103 km i timmen. Jag tror det känns bra. Jag har inte hunnit smälta det riktigt än. Men än så länge känns det jättebra. Jag är glad och det börjar släppa lite nu. Adrenalinet. Ja, det känns ju helt suveränt. Alltså, vi har ju jobbat stenhårt med det här nu sen egentligen i november när vi började dra igång det. Sen är vi många som praktiskt har jobbat egentligen utöver den dagliga verksamheten. Vi har teknikerna i Västerås. Vi har underleverantörerna Bridgestone med däcken som har gjort att vi överhuvudtaget kan framföra en sån här modell i den här hastigheten. Per Karlsson, förarcoachen då, som har coachat Karin som är världens snabbaste hjullastarförare, så känns det här helt suveränt. Vi har ju nått den gräns vi hade satt upp också internt i projektet och det var 100 km. Men inget annat gällde va. Så att vi är där nu och det är fantastiskt.